Och välkomna till en helt ny resa där jag ska visa min iMovie-film. Som hello guys, idag ska vi spela Arsenal. Så, det var länge sen. Hello guys, idag ska vi spela Arsenal. Det var länge sen det. Ja, som den här bonden som kommer upp på skärmen. Han har inte spelat Arsenal på hela sitt liv. Men hörni, jag vill bara säga en grej. Jo, när han var 50 000 år. Jag vill bara säga en grej. Att vi redigerar väldigt mycket i den här videon. Så snälla. Okej, hands up. Snälla kan ni redigera. Nej. Snälla kan ni prenumerera och lämna en like på både min och Lås Gjorts kanal. Om ni inte vill ha kaksmul i era sängar. Ja. Men nu så kommer jag headshotar Iron Man. Det här var så länge sedan, så jag minns inte min egen... Åh! Du minns inte ditt liv! Jag minns inte att mitt liv gick ut på det här. Jag minns inte att du dog där. Titta! Titta! Titta på vad... Karlsson, titta! Karlsson på taket, titta på min gata. Titta på min gata, den är så fus. Jag spelade igår. Det ligger bensin på marken. Jag har bajsat på mig. Det var så roligt idag. Alltså, hörni, skriv i kommentarerna, alla smurfar, skriv i kommentarerna att de ska gå in och prenumerera för att vi är blåa och det betyder smurfar. Fast jag är röd. Oj. Och då borde... Nej, prenumerera på alla lagen förutom det. För det finns ju också det gula och... Ja! Och kolla, det gula! Sådär, prenumerera inte på Iggo Trev. Iggo Trev! Fast prenumerera på Mamma Ung. Alltså, vet ni... Mamma, nu... Hörrni, klipp in en bild på Mamma Mu nu, alltså. Jag hittar och lov i framtiden. Klipp in en bild på Mamma Mu, alltså. Alltså, så, det som pratar med Kråkan Andersson. Kråkan Andersson. Anders. Rob från Robinson. Robin, åh jäklar. Förlåt om man har värsta smoothie. Melodi, min pistol som laddar. Och den bara... Titta. Jag är det blå. Är det blå? Då är vi smurfarna. Smurfarna som hoppar. Och nej, Lo. Och Gargamel är de röda. Och vi ska skjuta dem i. Gargamel, kom hit! Vi ska skjuta dem i nu. Ja, tjena Gargamel. Tjena Gargamel, brö. Brö. Guys, kolla på mig! Okej. Chilla hörni. Ni har sagt brö för många gånger. Alltså, vad är det som händer? Ja, det är det som händer. Men det är Gargamel. Det är Gargamel och hans... Lo, jag dog faktiskt. Det är Dr. Doom. Det är Dr. Doom. Det är Dr. Öcker. Klipp in en bild på Dr. Öckers energidryck. Okej. Shitta på Fritta. Den heter Dr. Pepper, inte Dr. Öcker var hans namn. Eller de som ska laga en bok. Alltså, jag kan ju verkligen. Ja! Klipp in, de där Petson och Findus typ. Klipp in en bild på de två som ska laga en bokhylla. Vi ska sätta upp en bokhylla. Jajamän den. Sås Margareta. Alltså hörni, ni har ju redan sett att vi har redigerat jättemycket. Så prenumerera. Ja. Hands up. Och jag, mina videor. Alltså det finns en video som jag la ner sjukt mycket tid på att redigera. Ja. Så hörni, alla smurfar som är där ute. Prenumerera, hörni. Och nu mobbar jag inte er för att jag säger att ni var smurfar. Varför vi är också smurfar? Ja, smurfar är ju fett nice. Alltså. Jo, de är fast jättebra. Gargamel är dum i huvud. Ah! För, alltså, eller vänta, förlåt om någon där hemma är Gargamels. Ni är också jättebra. Förutom den svarta Gargamel. Fast ni kanske är den svarta Gargamel. Men då säger jag... Alltså skådespelare, eller det är ingen skådespelare tror jag. Men tänk om skådespelaren tittar på den här videon. Då kanske jag skiter på mig. Det gör inte jag. Det gör jag varenda dag. Tja, Lo. Losan. Tjena, cowboy, bowboy, bullebo. Bulle, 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 bulle. Hekto, klipp in bullebo. Va? Wow. Nej, bullebompa. Bullebompa heter han. Bullebu! Nu kommer spöket och säger bu. Hekto, klipp in spökelaben i här. Så, klipp in. Förresten, efter den här videon så kanske vi kommer göra en video där vi kör Minecraft Bill eller Bedwars. Bedwars. Allt kan hända och allt kan vända för nu är det från... Maitret. Jo, har du tappat din maitret? Alltså, vad är det som är roligt? Jag vet inte. Ja.
Men nu fortsätter vi. Och tja, Gargamel. Gargamel and the guys. The guys and Gargamel. Yeah, bro. Hur mycket para har du? Jag har köpt en ny gubbe, för du har varit den där gubben lite för länge nu. Och nu kolla, jag är trollkarl. Jag är Voldemort. Nej, jag är, vad heter han? Dumbledore. Hej, Dumbledore. Howdy, cowboy. Vi ska döda varandra. Det döden skiljer oss. Nej, det ska vara kul. Nej, och därför måste jag bli det blå laget. Dåligt håll. Jag håller, Hector, vet du, jag är eld, Jesus, för jag håller i eld. Nej, vi, Lo, sluta mobba oss. Vet du vad vi är? Ja. Varför glömde jag bort det igen? Dumbledore. Klipp in Dumbledore. Harry Potter. Harry Potter, var snabbt. Klipp in Harry Potter. Harry Potter, med sitt stora Harry på sin panna. AirPods. Klipp in AirPods. Med sitt stora AirPods på sin panna. Hallå, klipp in AirPods. Nej, klipp in AirPods. Klipp in Harry Potter och lyssna på musik. Men jag undrar varför inte jättemånga grejer kom upp på skärmen där det liksom sa klipp in Harry Potter med AirPods. Så är det för att det inte finns bilder på dem. Ja, hej då. Ja, alltså har ni tänkt på det? Alltså titta på Harry Potter så kan ni bara se. Nej, titta på hans R. Alltså en grej, det är inte ett R. Ett R. Det är ett R. Ja, det är en siffra. Det är en siffra. Det är, man ska säga att det är en blixt. Det är en bokstav. Bokstavslandet. Alltså klipp in bokstavslandet och talet 1. Trollet Julle. Trollet Julle, tja trollet. Trollet Julle från Grekland. England, Sune, England. Kolla England. Klipp in, klipp in en bild på England. Från England finns någonting gott gott. Manchester United. Nej, KFC. KFC innan där. Eller det är ju USA. Så USA är bara bra för att de har KFC där. Alltså, annars är USA. Nu mobbar vi inte de som kommer från USA, men alltså är de KFC. Mukbang. Mukbang. Muckelbok. Vi ska nog göra en KFC mukbang någon gång. Vi gjorde det, men den behöver vi ta bort. Ja, för att det är jag. Tekniska problem. Tekniska problem på Elgiganten. Elgiganten, och där ser de säljer böcker som inte är så bra för... Fast, nej, det är Adlibris som säljer böcker som inte är så bra. Mm. Eller jo, de säljer vissa böcker är jättebra där. Vissa böcker är helt härliga. Som Matilda och Prilda. Jag läser just nu Greta på Hånmet i gatan. Men då ska vi berätta lite... Ska vi berätta filmtips? Alltså, hur skjuter man med den här boken? Åh, Jesus Kristus, vad bra! Klipp in en bild på Jesus. Jesus! Goldkniven! Tjej! Någon har guldkniven, Lo, vad ska vi göra? Vi säger sås! Jag säger inte sås. Jag säger inte så, jag säger tjej! Okej, hörni, klipp in en bild på... Ost. För cheese betyder ju ost på engelska. Ja. Tjej! Det ska hur många runder till ska vi köra? En sista. The last game. Oh my god. The last game. Nej, nu utsträcker jag på två teams. Perfekt då. Har du verkligen tänkt dig för när du gör det? Nej. Jo, det har du. Nej. Nej, för jag bajsar på mig. Och varför, Victor? Men vad? Det är ett beroende som jag har. Vad ska jag göra? Vi ska inte mobba de bebisarna som finns där ute. Klipp in en bild på babybossen som sitter där. Babybossen! Som sitter på en botta. Nej, som sitter på en traktor. Jäklar. Babybossen har blivit rik. Körkort. Eller han alltid varit rik. Förlåt. Som från familj. Skriv i kommentarerna om ni har sett på babybossen familjeföretaget. Ja. Och idag ska jag på bio. Alltså fett. Då ska Lo titta på babybossen. Nej, det ska jag inte. Lotta på grillmackan. Jag ska titta på. Jag ska titta på Gud. Oh my god, vet du direkt när jag såg Gud? Så kom och slog den i den blixtiga människa. Jag ska se på den nya Thor. Och det är ju Osk Gud. Oh my god. Jesus Kristus. Thor, Love en Fandor. Och nej, han råkade trampa ner barnets Lego igen. Råkade Thor göra det? Ja. Nej, vet du vad han råkade göra? Han råkade slå honom i huvudet med sin Bob the Builder-hammare.
som är gjord av plast. Klipp in på Bob där bilden. Och som håller i en plasthand. Nej, klipp in en bild på Thor som håller i en jätteliten plasthand. Och Bob. Som Bob är viktig. Som kramas. Ja. Nej, som fightar, som försöker döda varandra. Alltså om det ens finns. Alltså jag har aldrig stått dem liksom gjort det liksom. Ah! Alltså om nu under bara lovgjorde nyss när jag skrek. Ah! Så var det för att han körde på mig med en lastbil. Ja. Men... Annars? Det går väldigt dåligt för dig. Det går dåligt. Sida Hector Frans. Hector Frans is cool. Åh! Oh, Jesus Kristus Hector såg på mig. Lå, det är den här du ska se på bio. Vilken? Nallen och den magiska... Day or night. Hector, se på mig. Hector, titta på mig. Se på mig, du är en pingvin. Hector, titta på mig. Oh, jäklar. Precis när jag sköt. Jag är på taket. Kasa på taket. Klipp in, kasa på taket. Hector, vill inte du komma upp? Just det, då måste du ha samma vapen. Mm. Har du som? Nej, du har inte. Headshot. Let's go. Let's go. Let's go, gamers. Nej, jag är ingen gamer. Jag är off. Off cam. Det är ju det. Ja, där. Klipp in på off. Uff. Vi har råkat... nu! Nej, det var inte den här. Åh! Vad jäklar vad rädd det blev. Bob the Builder, vi kan in... Alltså Ingrid, hör du på det? Bob, den här låten, Bob the Builder. Men jag har gjort en svårt till den. Nej, du kan inte fixa allt som sådär. Nej, du Hector. Hector, han säger ju we can't. Can't betyder ju att man inte kan. Can betyder att man kan. Men can't. Då sjunger ju Bob the Builder I can't kicka boll, bit. Okej, hörni, om det finns någon sån här bild, klipp in i så fall Hector och Loa i framtiden. Babybossen som sitter på en fotboll och trillar med huvudet före. Det tror jag inte. Lo, den här är lite bättre. Starbucks. Kaffe dåligt alltså, kaffe. Hur kan någon ha 47 kills? Ja. Det var allt för den här jättedåliga videon. Hej då.